Alicia, hej, välkommen. Hej, hej. Ja, och du är ju delaktig i YWAM, Youth with a Mission, här i Precis. Sverige. Men egentligen så undrar ju vi tittare, hur kom du till tro på Jesus? Ja, så jag är född och uppvuxen i en kristen familj, så att det har alltid varit ganska naturligt. Jag har gått till söndagsskolan, jag har gått till så här, mellanstadiegrupp, jag har gått till högstadiegrupp, ungdomsgrupp. Så alla nivåer brukar jag tänka så här, ja, men jag har verkligen växt upp i kyrkan. Och jag har alltid hållit mig till kyrkan också. Men sen självklart så behövde jag få den uppenbarelsen och möta Jesus som min personliga herre och frälsare. Jag har ett minne från när jag är ungefär 7 år eller något sånt där. När jag var på något läger och så frågade de, vill du bjuda in Jesus i ditt hjärta? Och så fick man rita en liten bild med ett hjärta och så står det, nu bor Jesus mitt hjärta. Mm. Så jag vet att jag bad den bönen då. Men jag skulle inte säga att det var någon direkt så här vändpunkt i mitt liv och att därifrån gick det bara uppåt. Utan det var snarare tvärtom. Att under min uppväxt så har jag haft ganska mycket ångest, depression. Jag hade också väldigt mycket fysiska men ifrån det. Liksom att jag hade jätteont i magen och sådana grejer på grund av så här oro och ja, många sådana saker. Mina föräldrar skilde sig också vid en punkt när jag var tonåring. Så då blev det genast mycket sämre också. Men mycket av det berodde på att jag tog på mycket alltså ansvar och tyngde med mina egna axlar. Att jag kände så här, men jag måste prestera för att bli omtyckt. Jag måste prestera för att vara älskad både från mina vänner, min familj. Jag brukade kalla mig själv för en dörrmatta. Alltså att så här, nej men bara om alla andra är nöjda. Det gör inget om jag får lida lite. Liksom. Det gör inget om jag lägger mig under. Bara folk liksom vill fortsätta vara med mig och sådana där grejer. Ja. Och det här var ju ganska tungt över mig liksom och präglade alla områden i mitt liv. Också till en grad att jag var tvungen att sluta min fritidsaktivitet, så här sport. Jag höll på med gymnastik, men det var för tungt liksom. Den mentala pressen och bara det här jämt liksom att nej, men jag är inte bra nog, jag kan inte. Alla andra är bättre än mig och jag klarar inte av någonting liksom. Och jag kände mig ganska så här, ja, men svag i mig själv liksom. Jag visste inte riktigt vem jag var eller vad jag ens var duktig på och sådana grejer liksom. Och det här tog jag över då i min personliga tro också. Som sagt så fortsätter jag alltid att gå till kyrkan och jag vet att jag har gått på konferenser och ungdomsmöten. Det har verkligen blivit bemött av någonting. Nu vet jag att det är Guds närvaro liksom och Jesu kärlek, men ja, jag har liksom minnen över att jag kunde börja gråta och bara känna så här, oh, wow, tack Gud, jag bara började tacka honom. Men det var som att det var lite separerat, så det var på den där konferensen eller det var på den där ungdomsgruppen. Men jag visste inte riktigt hur jag skulle applicera det i hela mitt liv. Liksom. Hur jag förstod att Jesus brydde sig om mig i min vardag eller i skolan, i vänrelationer, när jag är helt ensam liksom. Att ta med hans närvaro, jag förstod inte det liksom, att när han bor inom mig, vad det betydde. Hur var din bild av Jesus då, alltså före din frälsning då? Ja, bra fråga, jag har inte tänkt på det så mycket, men jag vet att jag lätt kunde be för andra människor och verkligen ropa ut till Gud för andra människor, men för mig själv som sagt, det var den här, jag såg mig själv som att jag står i skuggan, jag är så här, Gud kom inte nära mig, du vill inte vara nära mig, jag är smutsig, jag är liksom, jag gör mycket som är fel, jag vet att jag skäms mycket liksom, så att jag såg honom som en Gud som krävde perfektion, som krävde att man skulle göra alla de här sakerna, liksom vara en bra kristen, men samtidigt så hade jag så mycket empati och kärlek för andra människor och hopp för deras liv på ett sätt. Så det var ett tillfälle i mitt liv också där jag läste Bibeln för att lära mig bibelverser och få liksom, lära känna Guds ord för att kunna uppmuntra andra människor också. Men det var svårt att applicera det i mitt egna liv. Liksom. För det fanns något, det var som en ett mellanrum där på något sätt. Liksom. Min egen självbild och Gud. Jag ser nästan framför mig att du för andra människor till det här gästabudets bord som dignar av läckerheter som Herren har dukat upp, men att du själv står bredvid och inte får smaka av det. Men
Oj då, ja, en stark berättelse. Men så kom den här vändpunkten. Precis. Mm. Så det var runt 2020 då min äldre bror, han är nu frälst, men tidigare i sitt liv så har han många år också av liksom destruktiv livsstil. Mm. Och där han var verkligen djupt ner i mörkret och har verkligen sett hur Satans rike och mörkret på andra sidan, hur det är liksom. Mm. Och jag visste inte det då, ingen i min familj visste det då, men jag vet inte, jag bara hade någon känsla verkligen av att nu är det riktigt illa med honom liksom. Jag blev orolig på insidan och jag kände en stark oro för honom. Mm. Så jag vet en kväll när han hade gått ut då, som han ofta brukade göra, sälja droger och de där grejerna, så bara kände jag så här, okej, nu antingen kommer han att dö av att han tar självmord, eller att någon skjuter honom, eller att någon dödar honom liksom. Mm. Jag var så oroad så jag grät. Men då vet jag att den här tanken kom när jag var i mitt rum. Okej, antingen så känner jag mig hopplös och jag ligger här och gråter. Mm. Eller så ber jag och ropar faktiskt till Gud liksom. Mm. Och hoppas på någonting som är utanför min egna förmåga, min egna kraft liksom. För han var vuxen redan vid den här tiden, så att det fanns ingenting som vi rent enligt lag liksom vi kunde göra så, för han är ju ansvarig över sitt egna liv så. Mm. Så jag hade inget annat att vända mig till än till Gud. Och jag bad, jag vet att jag bad Gud, vänd om hans steg så att han kommer hem igen. Och bara han får sova i sin egna säng liksom, att han är i trygghet. Mm. Så jag bad det, och jag vet att jag bad det fler gånger. Och samtidigt då så min mamma också väldigt stark bönekrigare. Så hon bad också mycket för honom. Och sen var det några olika saker som hände, men om man sammanfattar det så mötte han Jesus starkt i sitt egna rum. Han bara öppnade Bibeln en dag liksom. För mamma hade sagt, men läs Bibeln liksom. Mm. Och han tänkte, ja, min dammiga gamla Bibel liksom. Ja. Men så öppnar han, kommer direkt till Psalm 34 och bara läser. Och det träffar honom rakt i hjärtat liksom. Mm. Bakom alla de här maskerna som han själv hade byggt på. Bakom, alltså där ingen annan människa liksom känner till. Det var som att Gud bara, men jag vet vem du är. Jag vet att vem du är sedan dag ett liksom, och jag älskar dig. Mm. Så han bara brast liksom och mötte Jesus så starkt. Mm. Och bara kände förlåtelse från sina synder och allting. Mm. Så när jag fick se den förvandlingen då i honom. En person som jag har växt upp med, liksom min egna bror. Ja. Som jag, ärligt talat, var lite så här. Jag gick lite på äggskal när jag var omkring honom, för man visste aldrig vad det är nu för sida vi får se. Men när jag fick se liksom en sann glädje komma ifrån honom, när jag fick se ljus i hans ögon, när jag fick se att han har frid, när jag fick se att han har verkligen brutit med den gamla livsstilen, att så här, nej men Gud har verkligen gjort någonting i hans liv. Det var då alltså min hjärna bara typ exploderade och jag bara, wow Gud, jag har verkligen ramat in dig och boxat in dig och gjort dig så liten och trott att du bara är tillräcklig på fredagkvällarna när jag går till ungdomsgruppen eller på söndagarna, eller jag gick knappt till söndagsgudstjänsten för jag tyckte det var tråkigt liksom. Men jag bara, wow Gud, du bryr dig verkligen om någon som är så djupt i mörkret, någon som är så verkligen bunden av så många olika saker som själv inte kan ta sig ut. Där kommer Gud med sin nåd och sin kärlek och lyser upp tillvaron och bara drar ut honom därifrån. Mm. Så där för mig bara, alltså jag bara förstod på en annan nivå liksom hur mycket Gud bryr sig. Och jag då som hade gått till kyrkan och tänkt, men jag klarar mig bra, jag gör inte de här dåliga sakerna, jag dricker inte, jag svär inte, jag har liksom, man kan ju rada upp alla kristna saker som man inte ska göra, som jag inte hade gjort. Mm. Men samtidigt då så hade jag ju fortfarande det här jättedjupa i mig att jag är inte tillräcklig. Ja. Jag räcker inte till, det finns inget jag kan göra som når upp till Guds kärlek, hur mycket jag än försökte. Mm. Så det var då jag bara, wow, jag är inte perfekt. Jag är inte rättfärdig i mig själv. Jag kan inte prestera mig fram till rättfärdighet eller till frälsning. Så då började jag verkligen söka Gud mer ihärdigt. Men också från ett ställe då att, wow Gud, jag älskar dig för den du är. Att du är nådefull, det är sant det som står i ditt ord liksom. Det var som att de här bibelorden om Guds kärlek och Johannes 3:16 bara fick en helt ny betydelse. Man har hört det så mycket, men det landade i mitt hjärta liksom. Mm. Mm. Så det är från och med då som jag verkligen sökt mig närmare Gud. Och så har det varit en lång process. Mm. Än idag så är det fortfarande saker som Gud highlightar i mitt liv och som han reder ut och möter med sitt ljus och sin kärlek. Mm. Så är det. Ja, återigen en stund av gråtmildhet här i studion. Jag blir starkt berörd av kvällens vittnesbörd. Vi har Alicia alltså i studion som berättar om hur hon i så många år
förmenade sig själv rätten att gå fram till Guds rika nåd, till hans bord som han har dukat upp för alla och en var, ni som tittar och vi som står här i studion. Gud har ett gästabud och han har bjudit in dig att ta del av det. Men Alicia nådde vägs ände i denna frånskildhet från nåden. Och hon gick in i den efter att ha sett sin bror komma till en så radikal livsförändring efter att han fick ett möte med Jesus. Jag tycker det är starkt de ord som du sa nyss också. Herre, vänd om min brors steg och låt honom komma hem. Så starkt, det är ju det vi alla behöver, komma hem till Gud. Ja, mycket kan jag fråga dig om, men jag ska inte uppehålla dig för mycket, Alicia. Jag tänker att jag lämnar dig här vid bordet, så får du förkunna om en väldigt intressant karaktär i Nya Testamentet. Den samariska kvinnan som Jesus mötte vid en brunn. Så jag smyger iväg och låter vår kära vän här ta platsen. Ja, så när jag bad och frågade Gud tidigare idag, ja, heligande, vad ska jag dela? Vad har du på ditt hjärta som du vill att jag ska förmedla ikväll? Så bara kände jag liksom, Johannes evangeliet 4. Men jag vet inte om egentligen vad jag har att skylla på, men när jag tog upp min telefon då och skulle börja läsa, så läste jag från Johannes evangeliet kapitel 3. Och då var det många saker som stod ut för mig. Så jag kommer bara att röra lite grann vid kapitel 4, men vi har Anders här ikväll som kommer prata mer om den samariska kvinnan, så att ni missar inte det. Ja, men så det jag kände då i samband med Johannes evangeliet, så kände jag också den heligande bara så här, det kom upp att prata om den heligande och vikten av heligande i vårt liv, verkligen att han är så avgörande för våran vandring tillsammans med Herren. För jag verkligen, efter den här perioden då när jag verkligen bara förälskade mig i Jesus och sökte mig närmare honom och ville fördjupa mig i allt som hade med tron att göra, med Guds rike, så började jag ganska snabbt, om ni hörde Troy innan som pratade om att det är lätt att gå förbi de här grundläggande grejerna och direkt gå vidare i allt annat, liksom andligt eller jag vet inte, men jag föll i alla fall för det och började djupdyka mig i andlig krigsföring och alla möjliga liksom, superandliga grejer. Och vilket inte är fel, men har man inte en stadig grund och verkligen förstår sin identitet i Kristus och hans kärlek och vem han har gjort oss till genom Jesu Kristus liksom, och ens nya identitet i honom, då kan man börja bygga ganska snett, och det var det jag gjorde. Så 2022, kort därefter då jag hade börjat gå all in för Gud, så började jag bygga ganska snett och det blev väldigt tungt, min tro, för att jag hade fortfarande inte riktigt fullt förstått liksom Guds kärlek och fått en, uppenbarad för mig, och Gud har ju sin timing med allting, så att han hade en plan för mig. Men då 2022, ända ifrån december 2021 fram till augusti 2022, så var det ganska tungt för mig, min tro. Det var en väldigt tuff period för att jag kämpade mycket med fortfarande de här perfektionisttankarna och att jag måste fasta och be, verkligen vakna klockan 5 på morgonen för att Gud skulle älska mig eller för att Gud skulle uppenbara nya grejer för mig. Och jag vet inte, jag hade jämt den här tunga ryggsäcken som jag bar på för att kunna närma mig Gud liksom. Okej, jag måste göra det här och det här och det här och det här först för att Gud ska kunna lyssna på mina böner. Jag får inte vara världslig och hålla på med de här grejerna liksom. Så till slut så var det faktiskt så illa att jag verkligen var plågad av alla de här tankarna att vad jag än gör så blir det fel. Vad jag än gör så är jag förkastad. Vad jag än gör så är jag de här gudlösa som beskrivs i Bibeln, som Gud kommer att kasta till helvetet. Och det var bara, det var kaotiskt i mina tankar. Kriget var verkligen här uppe, för det var inget som direkt kunde synas på utsidan. Men så kom jag till YWAM då i september 2022 och gjorde den här DTS:en då, lärjungaträningsskolan. Och då har man olika undervisning varje vecka med olika teman, och då var det en vecka som hette Gud Faders hjärta. Så den bara helt handlade om Gud som en far, hans kärlek för sina barn
Och liksom det arvet vi har i Herren tack vare att vi blir inköpta i hans familj, adopterade i hans familj tack vare det Jesus gjorde på korset. Att han, vi är inte längre fiender, vi och Gud, utan när Jesus har dött på korset så förenar han öppna vägen att vi får komma fritt fram till Gud och vi är hans barn och vi är hans arvingar. Så när jag satt där och hörde den här undervisningen, det var verkligen så här, wow, jag har varit kristen i hela mitt liv men aldrig fått det framlagt på det här sättet. Alltså det var verkligen, som sagt, Gud hade sin plan där att poletten bara trillade ner och jag förstod liksom ännu lite mer av Guds kärlek. Och det står i Efesierbrevet 3 att Paulus bön är att vi ska förstå längden, bredden, höjden och djupet av Guds kärlek verkligen så att vi kan bli uppfyllda av all Guds fullhet. Så det är verkligen någonting jag strävar efter, så nu verkligen är Gud på, han håller på, det han håller på att lära mig nu är att verkligen bygga grunden och aldrig gå vidare från de här fundamentala grundpelarna verkligen. Vad det innebär att Kristus dog på korset, att jag får korsfästa mig själv med honom, att jag får dö med honom så det gamla är förbi och något nytt har kommit. Jag får resa upp och jag får leva i den uppståndelsekraften. Och det var ju den heliga andes kraft som reste Jesus från de döda och det är samma kraft som bor i mig. Så ja, jag har verkligen, en kärlek har verkligen fått växa i mig till den heliga ande och den han är och får verkligen utveckla den här relationen tillsammans med honom. Att ha ett sånt partnerskap tillsammans med honom och bara, ja men i allt jag gör, fråga honom, bolla grejer med honom och verkligen att inte glömma bort att det är en gudomlig kraft. Alltså det är universums Gud som bor i mig, att det är därifrån jag lever. Jag lever inte från mitt eget kött för att det är dött. Hur ska jag dra kraft från någonting som är dött liksom? Det går inte. Det är då bördan blir så tung i att prestera och göra. Och man går i egen kraft, för Jesus säger ta på er mitt ok, för det är lätt och min börda är mild. Så det är verkligen där jag går i just nu. Ja, så några grejer som den heliga anden gör är att han bekräftar att Guds ord är sant. För någonting som hände i början också av min omvändelse kan man säga, eller mitt hjärtas inställningsomvändelse kan man säga. Ja, för jag tror att jag var frälst, men som sagt, Gud har sin väg. Vi går från härlighet till härlighet, så att det är en vandring. Men så det som hände i början då mycket var att jag läste Guds ord och det bara poppade ut för mig och jag bara, det här är sant. Det var sån övertygelse inom mig att Guds ord är sant. Så det är en uppgift som den helige ande gör verkligen, att han gör Guds ord levande. Annars är det bara text, annars är det bara dött. Men det står verkligen att Guds ord är levande och verksamt. Så att det är också, ju mer vi läser, ju mer av Guds ord som vi äter av, liksom, ju mer fyller det oss. Och det är därifrån vi också, det här livet kommer ifrån insidan. Och det här levande vattnet kommer ifrån som vi lever livet ifrån. Ja, och han också, som jag nämnde tidigare, det står i Romarbrevet, jag kan läsa det. Att han tillsammans med min ande vittnar om barnaskapet. Ska vi se här. Här. Romarbrevet 8 och 16. Nej, jag kan gå tidigare. 15. Ni har inte fått slaveriets ande så att ni på nytt måste leva i fruktan. Nej, ni har fått barnaskapets ande och i honom ropar vi Abba far. Anden själv vittnar med vår ande att vi är Guds barn. Och är vi barn så är vi också arvingar, Guds arvingar och Kristi medarvingar. Lika visst som vi lider med honom för att också förhärligas med honom. Så det här är verkligen ja, en sån skatt som är så lätt att glömma eller liksom att missa. Att den helige ande också hjälper oss och påminner oss om att vi är Guds barn så vi har tillgång till allt. För någonting som också fortfarande brukade plåga mig då, även fast jag var frälst, jag försökte verkligen komma nära Gud, jag var så här... Gud, varför är du så långt bort? Liksom? Jag förstår inte varför det är så tungt för mig att komma inför dig. För jag som sagt skämdes mycket framför Gud och jag hade mycket skam. Speciellt också när jag tänkte på mitt gamla liv eller mitt gamla jag. Att så här, ja okej, okay, jag vet att jag har gjort det här Gud. Jag vet att jag har tänkt de här grejerna om andra människor. Eller ja, vad som helst. Liksom. Som alla människor, vi har gått igenom saker och vi är syndiga människor. Och vi har fallit och gått miste om härligheten. Men då att... Jag kunde inte riktigt pussla ihop det här att okej, jag tillhör Gud. Men samtidigt så plågar de här tankarna mig, de här gamla sakerna mig. Men då
när man bara förstår liksom korsets kraft, att det är korset som står mellan mig och mitt gamla liv. När det är korset som står mellan mig och allting som fienden hade egentligen tillgång och rätt till att göra. Det, liksom, det står ett kors däremellan. Det är så Jesu blod är det som är överstryket över mig, som verkligen separerar mig och skam, fördömelse, skuld, alla de här grejerna. Så ja, när det är verkligen uppenbarat för mig, det är också den helige ande som uppenbarar sådana grejer för oss. Som sagt, jag har läst Bibeln, jag har läst den från början till slut och jag har läst Romarbrevet hur många gånger som helst. Men ändå hade de här orden typ gått förbi mig. Så att jag är verkligen tacksam till den helige ande som har verkligen fått det här att landa i mitt hjärta. Att han är uppenbarelsens ande som får Guds ord att bli levande i mig. Ja, så då till exempel då, om man ska ta konkret exempel bara idag, så ja, men, var jag och hörde liksom, det var någon som pratade om någonting egentligen ja, men helt vanligt, men det triggade en tanke i mig om någonting som är någonting gammalt liksom i mitt liv. Och då direkt så började jag känna så här, åh nej, jag skäms och åh, måste jag bli påmind om det där. Men på grund av den här sanningen och på grund av Guds ord och den kraft som den har och att jag är död och jag har gjorts levande i Kristus, att jag har gjorts rättfärdiggjord i Kristus, att det är Jesus som Gud ser när han ser på mig, han ser inte mig och mina brister, så kunde jag med auktoritet, för det är en del av mitt arv, jag kunde med självsäkerhet och liksom confidence stå, kunde jag börja be ut och säga till Satan, you got nothing on me, liksom. Du har ingenting att komma med, för att det står ett kors där mellan mig och mitt förflutna. Så ja, det är sant, det där har hänt. Det är en del av mitt liv, men det är inte sanningen. För sanningen är nu att jag har blivit tvättad ren i Guds blod, i Jesu blod och fått vita kläder. Så ja, det älskar att gå med den helige ande. Han verkligen uppenbara saker i rätt tid för oss. Ja, en annan sak är bara livet i ljuset med Kristus och med den helige ande som får lysa upp då. Som jag delade innan i mitt vittnesbörd, att jag kände alltid att jag var i skuggan. Jag var lite mer så här, nej Gud, titta inte på mig, ge inte för mycket uppmärksamhet till mig. Jag är smutsig, jag vet att jag har fel och brister. Och vid ett tillfälle hade jag faktiskt en dröm. Jag har ganska många drömmar som där jag känner att Gud talar till mig och det är ganska uppenbart vad de betyder. Men kort så bara hade jag en dröm att jag var i en lägenhet, var bara ett stort rum. Och samtidigt som jag står i dörröppningen så ser jag också mig själv sitta på sängen. Och lägenheten är jättesmutsig, det är fullt med skräp på golvet och det är damm. Och så sitter jag på sängen och har huvudet böjt liksom och tittar ner och jag vågar inte titta upp. Och jag som står i dörren har Jesus bredvid mig, för att, ja, jag bara känner att han står bredvid mig. Och när vi öppnar dörren då, så kommer det ljus ifrån Jesus och från utsidan och lyser upp det i rummet. Då, så man ser lite grann av vad som finns där. Och så säger jag som sitter på sängen, säger så här, ja, jag vet att det är smutsigt, jag ska städa. Men att jag är helt uppgiven och det är inte som att jag börjar städa liksom, eller att jag tar tag i det. Och där var det så, när jag vaknade då, så var det så uppenbart för mig att liksom, jag har ju lagt den här bördan på mig själv, att jag var så sliten och så trött på att försöka prestera och försöka städa upp. Liksom. Men att Jesus stod där, han lyser med sitt ljus, han öppnade upp. Det var som att det var mitt hjärta liksom, där att han öppnade upp med ljus. Och han stod där utan fördömelse. Han sa ingenting, han sa inte, åh, varför städar du inte, åh, varför är det så smutsigt. Utan han stod där bara lugnt och tittade på mig. Liksom. Och det här kan jag koppla då till Johannes 3, 19-21. Johannes evangeliet. Ska vi se. Där står det. Och detta är domen. Ljuset kom in i världen, men människorna älskade mörkret mer än ljuset, eftersom deras gärningar var onda. De som gör det onda hatar ljuset och kommer inte till ljuset, för att hans gärningar inte ska avslöjas. Men den som lever i sanningen kommer till ljuset för att det ska bli uppenbart för hans gärningar, för att det ska bli uppenbart att hans gärningar är gjorda i Gud. Så det var verkligen att jag var i mörkret innan det här hade blivit uppenbarat i mig och innan jag hade släppt in Jesus i alla mina hjärtas rum, liksom hela mitt liv.
Men det, som det står här att med den som lever i sanningen kommer till ljuset. Så att då när jag började applicera mer och mer av Guds sanning och vad som verkligen står i Guds ord. Och då tillsammans med den helige andes kraft att fortsätta att vandra i det här. Liksom att, men nu bemöter jag en situation eller det jag blir påminn om någonting gammalt. Nej, men då väljer jag att ta tag i andens värld som är Guds ord. Som är det här som är sant, som har kraft. Och så talar jag emot och säger nej, men jag har blivit friköpt i Kristus. Jag är en ny skapelse, det gamla är förbi och något nytt har kommit. Och då verkligen att ju mer man vandrar i sanningen desto mer är man också i ljuset. För Gud är ljus och Guds rike består av ljus. Och det står att sanningen ska sätta er fria. Så vi kan gå till Johannes evangeliet 11 och 9. Så står det så här. Jesus svarade, har inte dagen 12 timmar? Den som vandrar om dagen snavar inte, för han ser denna världens ljus. Jesus svarade, har inte dagen 12 timmar? Den som vandrar om dagen snavar inte, för han ser denna världens ljus. Ja, så jag kände verkligen det att jag snavade så mycket för att jag fortfarande var i mörkret på ett sätt. Liksom. Men nu när jag verkligen har fått lära känna Guds ljus så är det inte lika... Hur ska man säga? Det är klart, livet kommer med dess utmaningar. Men det är ju tillsammans med den helige ande som jag tar mig an livets utmaningar. Och tillsammans med Guds sanning. Så det är han som dirigerar våra steg och det är han som leder oss på våran väg. Det står också att ditt ord är mina fötters lykta och ett ljus på min stig. Så att tillsammans med Guds ord så får det lysa upp vår väg så vi kan se vart vi går. Så att vi inte är i mörkret och snavar som det står här. Mm. Och detta är verkligen så viktigt och grundläggande verkligen att det, ja men jag ber verkligen att det här får lägga grunden i våra liv och jag fortfarande fortsätter att bygga på grunden och det får ta så lång tid det tar verkligen att som sagt Gud har sin tid och han har aldrig bråttom så att jag vill aldrig gå vidare ifrån det här för det är så fundamentalt liksom korsets kraft. Alltså Kristi blod, hur det överskiler alla synder och hur man verkligen får förlåtelse i allt. Och att vara snabb till omvändelse och att alltid bjuda med den helige ande i allting. Att amen, gå med honom i livet för det är därifrån källan får komma. Det levande vattnet som är den helige ande, som är Guds ord, liksom, Guds närvaro, hans härlighet. Att det är den gudomliga universums Gud, en gudomlig kraft som bor i oss. Att leva livet därifrån. Så den helige ande har verkligen varit så fundamental för mig i min vandring. Och någonting som jag... tänker ofta på också nu för tiden bara den frasen att ja, men helige ande ska lära mig allt. För jag har också gått och tänkt mycket på det och så här, okej, om jag brukade leva på ett sätt förut, jag kan ju inte förneka att vissa beteendemönster eller saker bor kvar i mig liksom, och att det tar också tid rent logiskt att börja vänja om sig och lära sig något annat. Och det kan också vara med tankemönster, med tankebyggnader som har byggts upp. Att det är som, ju oftare man går på en stig desto mer nedtrampad blir den. Men då någonting som den helige ande håller på att lära mig och som han har visat mig är att han kommer att lära mig allt. Och det ger som frid också. Att, det, att Gud är frid och Gud är verkligen, ja, men, som Jesus sa, lär av mig. Min börda är lätt och mitt ok är milt och min börda är lätt. Lär av mig alla ni som arbetar och tyngda baror. Så... ja, men så jag behöver inte vara orolig heller för framtiden eller igen gå tillbaka till den där skammen. För ibland så känns den skammen och skulden så bekväm att man går tillbaka och den är så här, okej, jag är inte bättre än det här. Jo, vi är bättre än så för det är Jesus Kristus som har frälst oss och som har renat oss från våra synder. Och det är med den helige ande som vi går. Så att den, egentligen alla lögner som fienden kommer med, det är bara direkt man ska klippa dem där med Guds ord. Så att... det är någonting verkligen jag lever efter nu. Att helige ande kommer lära mig allt. Så kommer det någon tankebana som är så här. Aha, okej, hur tänker jag om det här nu då? Så här, vad är rätt och vad är fel? Nej, men det är lugnt. Helige ande kommer lära mig. Jag är bara snabb och omvända mig när jag syndar, när jag är fel. Omvända mig till Jesus. Han tar emot mig, han fördömer mig inte. Och den helige ande kommer lära mig att fortsätta att vandra på rätt väg. Yes. Ja, så jag kan avsluta med att läsa Johannes evangeliet 4 och 14. Nu kommer vi in på den samariska kvinnan. Oj, jag råkar ta bort mitt bokmärke.
då står det så här: men den som dricker av det vatten som jag ger honom ska aldrig någonsin törsta. Det vatten jag ger blir en källa i honom med vatten som flödar fram till evigt liv. Jag läser igen. Men den som dricker av det vatten jag ger honom ska aldrig någonsin törsta. Det vatten jag ger blir en källa i honom med vatten som flödar fram till evigt liv. Amen. Och det är verkligen... om man tänker en vattenbäck liksom, eller vatten som rör på sig, att det flödar bara naturligt och hamnar en kotte där i så glider den med. Hamnar fiskar också, de kan glida med ströms för att också... ja, men då behöver de inte lika mycket kraft liksom för att simma. Så det är där verkligen jag ser framför mig, det här vattnet, att jag dricker av den heliga ande, jag dricker av Guds ord, och att det vattnet får välla fram naturligt och att det hjälper mig och för mig vidare varje dag här i livet verkligen. Och heliga ande, han är så mycket verkligen. Alltså, han är, ja, han hjälper verkligen i allt. Så om det är någonting jag vill föra med så är det verkligen att utveckla den här relationen med heliga ande, att verkligen, ja, men ta med honom i allt, att leva tillsammans med honom, att inte glömma det Jesus gjorde på korset, att inte gå vidare från de här grundläggande enkla grejerna, utan att fortsätta med barnatro, verkligen fortsätta med den här radikala tron bara på det Jesus har gjort, och att allt är möjligt för Gud verkligen, att vi tror på en Gud av mirakler, vi tror på en stor Gud, universums Gud, och hur mycket mörker än finns i världen så är Jesu ljus starkare och Guds rike är större och bättre och starkare än fiendens rike. Så ja, jag hoppas att ni kunde få med er någonting av det jag delade här ikväll, och ja, Guds frid vare med er, och all ära tillhör Jesus.